Där stod vi ju still. Ja, jag menar det. Gjorde ju då finns det ju inte en vi stod ju där nere och såg lite sakta, men vi gör det. Folk kom som fan där och bara smakade drack. Ja, det är hej! Hur nu står det till med min fagre kvinna här? Jag är er drottning. Ja, är du en drottning? Då behöver vi ett foto med drottningen här. Ja, damen en telefon. Bennep! Du får dig här nu. Nej, vänta. Nej, det kan jag inte. Du får ta ett foto här med drottningen här. Okej då. Mannen, vi behöver låna det. Vi behöver ett foto till damen här. Du kan bara hålla. Jag satte den på video. Ja, ja. Får jag vara med också? Ja. Ja, fan, jag ser bara mig. Men du har inte kort på dig nu. Nej då. Ja, den snurrar va? Och nu ska vi ta oss hela vår kroppsliga längd. Ja. Pratar du kroppsligt mellan två riddare nu? Jag är där redan. Ja, ja, vi kan ställa oss lite närmare. Det är inga problem. Vi får ju. Ja, vänta nu. Det är bra. Du kan vänta också. Det är fan inte sant. Vänd tillbaka den. Ja. Så, och backa lite till. Här låger du kass. Ja, jag vet. Jag ser bara mitt nylle. Nu kommer jag smita med min kaka. Så, bara, jag känner mig inte kamelliga. Jag drar här med lite. Så ser jag nu. Och jag tror det är hela figur nu. Ja. Har du fått det? Kolla, zoomar in nu då. Vi har Östersjö ur. Överlever ni? Nej, knappast. Vart är det? Ja. Du är från ett ting. Jag tror det. Östersjö urfolksting. Och det är ni som slaktade våra urfäder. Jag vet. Och vi är stolta över det. Eller hur? Jajamensan. Då brukar det vara med de kristna. Problemet är att vi har, vad vi egentligen är här för, vi gör reklam för ett järnåldershus fullt med vikingar. Men det är vi ingen som tittar på vikingar utan folk tittar på oss. Så att vi står här egentligen och gör reklam för vikingar. Bra! Fortsätt med det. Jajamensan. Men du har mitt visitkort. Jag har det. Och vem leder vikingahuset? Regina heter hon. Toresta Felag heter inget. Och jag kommer ge det till Regina. Hon kommer att höra av sig till dig. Ja. För vi ska ha en grym... Hej, jag heter dottern. Hej, dottern. Det är prinsessan alltså. Jag är riddare så jag får inte riktigt hälsa på dig utan medgivare för din mamma. Det är okej. Okay. Det är okej, okay, ja, hej. Nej, ska vi ligga? Nej! Ja, men... Som sagt, jag är korsriddare och i en korsriddarregeln så får man ju dricka en hel del. Och vi är inte riktigt snygga just nu klockan 10 på morgonen. Vad fan klockan är. Och man får ju dricka blod på söndagar också. Ja, men inte kristet. Ja, men det gör de ju i kyrkan. Nej. Vi följer bara den kristna regeln att nattvard. Och vi har fortsatt med nattvard till nu. Men du sa någonting. Jesus måste älska oss, för vi dricker så mycket nattvard. Men det är faktiskt satanistiska ritualer som kristna har tagit hit. Det jag kan inte säga så mycket om det, jag vet. Men jag går det här, jag representerar det här, jag kan inte säga så mycket om det. Men, vi ska inte ha en diskussion här. Satanistiska ritualer. Kan du tänka mycket satanister och dricka det här? Gud vad fin den... Vad är det här för kopp? Ten. Men du berättade att vikingahuset förbereder någonting. Vad var det något? Vi är på väg att skövla hela skiten. Vi tänker dra ner hela huset. För det är ett järnåldershus. Vi vill bygga upp en för vikingarna. Vi riddare vill dra upp och sponsra att dra upp en riktig stor tempel. Launch. Nej, inte tempel. Nej. Det som fanns på Älvöratalet i Sverige. Det vi vill ha en lång hall. En vikinga lång hall. Vi riddare är med och sponsrar att vi vill ha en vikinga lång hall. Så här är det. Ni ska bygga det i Jordbro. I Karlsvi. Jag har hittat platsen för templet. Okej. Okay. Och jag bor där redan. Jag har det kort. Jag kommer ge det till Regina. Då behöver ni inte riva ner någonting. Ni kan bygga på nytt. Mm. Ja. Så blir det två saker. Jag ger dig ett kort. Jag har ett kort. Jag ger det till Regina. Och sen och kan ni samspråka. Rickard Arvsäter. Benny Magnusson. Fantastiskt killar. Jag är vice ordförande i Tostestad. Yes. Fantastiskt. Men Regina måste dra det beslutet. Och jag är Östersjö urfolkskonna. Och världens urfolkskonna. Globalt. Och vi har igår skickat in till centralbanken. Det är inget beslut. De ska omorganisera sig. Så vi har en världsbank som leds av urfolken nu.
Det är grymt. Så är det. Det är och grymt. Vi har urfolks världsstadgar. Du får gärna hjälpa oss med det här. Som sagt, vi har vårat gebit. Vi, som sagt, vi gör reklam. Och ni är lite uppdagna också. Nej. Det här är fett mäldigt. Det fanns en påve i Sverige. Det fanns en påve. Vårat stormäcka i Sverige för Johan Nils i orden. Fanns i... någonstans i Sverige. Ja, och biskopen där sa det. Horkarlar och suputer. Så vi anamnar det. Det är gamla texter. Så vi tar den biten. Det var Västerås och jo, men tysk ska ju... var i Västerhaninge. Ja. Men det ska ju besedas. Folket förtvinar. Ja. Vi behöver barn. Ta hellre handtaget, Jon. Men vi är munkar, vi får inte bedriva. Det är bullshit. Plocka upp det, bara håll det som på dagarna. Ja, när ingen ser så gäller det inte det. När solen är borta, då är det andra dagar. Vi får inte dricka, vi får inte bedriva. Man ska aldrig vara för feg. T-shirt. Kolla, här har vi en som håller i svärdet. Men jag vill också hålla i svärdet. Det är fantastiskt, svärd. Det är klart att du vill ha mitt svärd. Du kan ta Bennys svärd. Bennys svärd är större än mitt, så att det är bättre att ta. Det är en maktkänsla att hålla i svärd. Så här är det när drottningen är rofylld. Alltså. Ska jag få testa? Jag är stark också. Och det här är helt andra bullar. Det där är bara för att det ska skrämla runt när det ligger här. Varför ska du testa på? Jag tror inte att det är en bra idé. Jag måste avföra den lite. Hallå! Ja, det är häftigt. Cool. Har ni gjort dem själva? Nej. Tanken är vi har möjlighet att bygga smedjor där nere och börja kanonerna. Och så kan vi börja i liten skala och smeda eget, alltså små prylar. Och sen kanske... Fantastiskt killar, det var ju er jag letade efter. Gud sände mig ja. Idag. Och så kom vi här. Det är kul att du ser den representerar en vikingorder. Jag tror hon sände det. Vilken gud. Ni kommer ju betala stor skatt till oss för era synder. Nej. Ni kommer ihåg att vi tog över hela jävla Sverige. Ja, ni massmördade urfolket här. Ja, och vi fortsätter på den biten. Så ja, vad vill du? Vad vill du? Jag kommer att frälsa er. Och ni kommer att följa kärleksgudarna nu för tiden. Freja. Vad finns den? Vad finns den? Är död. Det är jag nu för tiden. Så det är lugnt. Vi Freja är verkligen fullt levande. Vi vet, för vi gjorde slut på henne. Ja. Fem pers på samma gång. Hon var utmattad. Det är bara kört. Gud, vilka. Vad tror du det är för? Men det är ju inget bild på henne. Hon återuppstår. Så må gudarna vara med oss. Ja. Och må templen återuppstår. Ja, det är bra. Detsamma. Bara titta med ögonen. Må templen återuppstår, precis som Freja.